Roligt att vara här. Jag kommer från Sveriges Television. Vi har inget kulturarvsuppdrag. Vi får inga pengar för det och det står heller inte vårt sändningstillstånd. Men vi är mycket intresserade av dessa frågor för att vi har själva nytta av det. Det är väl så man får börja. Vi har ju ett gigantiskt arkiv och det är svenska folkets arkiv. Men dessutom så har vi väldigt stor nytta av det själva. Vi representerar våra program och stor del av våra program återanvänds också i sina delar. Om ni tänker på nyheter eller dokumentärer eller Doobidoo eller På spåret eller vad det kan vara, så är det ofta arkivmaterial i de programmen. Så att vi har stor nytta av att ha ett kurant arkiv, så att vi tar på oss den här rollen själva och vårdar vårt arkiv så gott vi kan. Vi är stolta över det och vi vill att det ska användas. Jag kommer då från Sveriges Television och jag har jobbat där i många år. Inte så mycket inom arkivverksamheten, det är senaste åren jag varit där, men jag har kommit från programverksamheten. Så jag är inte bibliotekarie eller arkivarie, som många av ni är. Men vi har många sådana på vår avdelning, så att jag är i gott sällskap och de styr upp det här på ett jättebra sätt. Jag tänkte just fråga det, hur många som hade besökt Öppet arkiv, och det var glädjande nog väldigt många som har gjort det. Vi har ju varit igång ungefär ett år. Och vi har också, ska jag säga, kommer in på det, men som jag har hört tidigare talare om, det fantastiska med en arkivlicens, det har vi. Det är vi glada för, det är toppen. Det ställer dock vissa krav på oss, jag återkommer till det. Då ska vi se. Bakgrunden kan man väl dra lite kort då. Vi har ett gigantiskt arkiv som jag sa. Det är nog över 300 000 timmar nu, programmaterial. Det är från tidernas begynnelse och en del förvärv vi har gjort genom åren. Vi har i mitten och i början av 2000-talet tror jag det var, så har vi haft stora digitaliseringsprojekt. En fabrik uppe i Ånge där vi digitaliserade alla våra band. Alltså vi har haft olika bandformat för våra inspelningar sedan mitten av 80-talet. Och mycket stor del av det materialet digitaliserades upp i Ånge. Så jag skulle vilja säga nu att vad kan det vara? 3/4 av allt vårt material är nu digitalt och ligger tillgängligt för var och en i våra datorer. Alltså katalogposterna med programinnehållet ligger tillsammans med en browse i våra system, så att det är tillgängligt för alla medarbetare. Vi har kvar ett stort filmarkiv. Vi gjorde våra inspelningar på film långt in på 80-talet och även senare i stora prestigefyllda dramaproduktioner. Har vi gjort tills nästa förra året. Men vi har ett gigantiskt filmarkiv och det låter sig inte digitaliseras på detta sätt. Det är förenat med otroligt stora kostnader. Så jag återkommer till det också, vad vi har för tankar kring vårt filmarkiv. Men som sagt, mycket är nu digitalt. Jag skulle tro 250 000 timmar kanske är digitalt. Vi har en viss del band som vi fortfarande digitaliserar i egen regim. Ångeprojektet fick vi särskilda medel för. Och den här avtalslicensen då som vi har, den är fantastisk. Det krävdes dock en förändring i upphovsrättslagen för att den även skulle omfatta annat än vanlig tv-utsändning. Vi hade ju rätten för broadcast, alltså tv-utsändning. När webben och annat sånt här började talas om i slutet av 90-talet så väcktes frågan att vi vill kunna publicera även på nätet eller mer teknikoberoende, som nu är formuleringen. Man vet ju inte vad som komma skall. Så det är en teknikoberoende avtalslicens vi har nu. Vi har haft jurister på i vårt bolag som har jobbat med denna och lobbat med denna för denna fråga väldigt, väldigt länge. Det var i slutet av 90-talet som man började förstå att internet inte var en fluga. Det jobbas inom EU för detta. Det utfärdades ett EU-direktiv som tillät då även användning eller publicering på andra plattformar än vanlig tv-sändning. Förändringen i upphovsrättslagen skedde 2011. Så det var långt jobb, 10, 12, 15 år innan vi fick det här till stånd. Då vaknade vi till och äskade särskilda medel från Kulturdepartementet för att göra ett öppet arkiv. Det handlar ju
då dels om egenhantering, viss digitalisering, men framför allt stora, stora belopp till CopySwede, som i vårt fall är den här övergripande paraplyorganisationen, som sen fördelar ner pengar till varje upphovsman. Vi fick ett engångsbelopp då som gjorde att vi satte fart på detta. Vi skapade också ett avtal med CopySwede som företräder de här organisationerna, kanske någon mer som jag inte har tagit upp där, men det är de stora upphovsrättsorganisationerna som vi har upphovsmän och medverkande ifrån i våra program. Det är Teaterförbundet, Dramatikförbundet, Svenska Musikerförbundet, Bildupphovsrätt i Sverige som nämndes här tidigare, STIM, NCB, kanske någon mer som jag har glömt. Så då sattes detta arbete igång när det blev klart med både extra medel, ett avtal med CopySwede och förändringen i upphovsrättslagen. Vi började ju redan 2005. Det var väl då vi hade mycket material digitalt på fil. Då började vi i små, en liten skala med ett öppet arkiv. Ni som möjligen tittade in redan då kunde finna korta klipp utan upphovsrätt, som jag säger. Det är väl lite slarvigt uttryck kanske, men vad jag menar med det är att det var inga underliggande rättigheter. Det fanns ingen musik i det hela, det fanns inga skådespelare, inga författare, inga bilder, inga skulpturer, ingenting. Utan det kunde kanske vara nyhetsinslag eller väldigt, väldigt gammalt material. Vi har ju gamla SF-journalfilmer och vi har annat sånt här som, där det kan finnas döda upphovsmän. Så det fanns ett litet öppet arkiv redan 2005. Men vi har ju ett stort arkiv som jag sa, som är vi väldigt stolta över, som vi vill visa upp och tillgängliggöra för hela svenska folket. Inte allt förstås, vi kan inte tillgängliggöra 300 000 timmar material, men mycket av det. Och då var det ju inte bara det digitala som var förutsättningen, utan det här avtalet med CopySwede. Så vi fick väldigt bråttom där i slutet av 2012 för att få detta upp och stå. Det skulle byggas en sajt, vilket jag då kan tycka är den som fick lite stryka på foten när det behövdes gå väldigt fort. Sajter som ni vet säkert tas ju vidare i olika steg. Man bygger en version för att kunna starta upp, så att säga, lansera. Sen bygger det nästan på att man gör förbättringar så fort det kommer in användare. Vi kom till steg ett. Jag är lite ledsen över det, men det kanske blir förbättringar. Vi var tvungna också att definiera vilket innehåll vi skulle ha. Jag kommer tillbaka på det. Det är redaktionellt urval som görs vad vi publicerar på Öppet arkiv. Vi skulle bygga en redaktion, ett antal personer som jobbar med detta inom SVT. Vi skulle bygga olika arbetsflöden och vi skulle bygga arbetsverktyg. Så att vi fick väldigt bråttom faktiskt, men det var en rolig period där vi hjälptes åt på ett bra sätt. Och sajten lanserades då för snart ett år sedan, den 16 april 2013. Rättigheter är ju ett intressant kapitel som man aldrig kommer ifrån. Den här avtalslicensen som vi då har, som var ju förutsättningen för detta, det är att vi har rätt att publicera våra verk utan att begära tillstånd av upphovsmännen. Vi behöver inte gå och fråga för varje grej vi vill publicera. Fördelen med det här är också att den omfattar, vi har ju dramatiker som inte till exempel är medlemmar i Dramatikerförbundet. Men CopySwede, alltså det här avtalslicensen omfattar även dem, så vi behöver inte söka upp enskilda, utan även icke-medlemmar från de här olika förbunden som jag, organisationerna som jag nämnde, omfattas av den här avtalslicensen. Fördelen också är när vi representerar ett vanligt program, då måste vi veta exakt varje medverkande upphovsmans namn, vilka villkor som, alltså avtalen från begynnelsen, och det kan vara så att inte vi har sparat varje avtal från 1960-talet och framåt. Det kan ha, och kan ha varit muntliga överenskommelser, men det har varit svårt att identifiera varje upphovsman och det har varit svårt att hitta avtal från alla dessa år. Och då har vi inte kunnat repressera programmet. Fördelen med den här avtalslicensen är också att vi kan publicera sånt där vi inte har kännedom om precis varje
upphovsman eller vilken ersättning de hade från början. Sen kommer jag in på lite skyldigheter vi har, eller restriktioner då. Det finns en vetorätt. Varje person, varje upphovsman eller medverkande som ingår i ett program har rätt att lägga ett veto. Och då måste vi dra tillbaka det programmet. Man behöver inte ange något skäl, utan han kan bara säga jag vill inte att mitt program ska vara på öppet arkiv. Det gör ju att alla andra i det programmet också, de får inte heller någon ersättning eller blir publicerade eller synliga på öppet arkiv. Det har inte hänt en gång har det hänt under det här året att vi har fått ett veto. Och då var det av upphovsrättsliga skäl ett produktionsbolag som var involverat. Jag återkommer till det. Men det bygger ju då på att vi har, alltså att vi gillas av även upphovsmän och medverkande. De måste ju också tycka att det här är bra och roligt. För annars så kan ju börjar de lägga veton så har vi ju ingenting. Så att det är väldigt bra att ha en bra relation med våra besökare. Alltså vår publik vill ju förstås vill vi att ska gilla detta. Men även alla upphovsmän och medverkande. Annars så blir det ett väldigt tomt arkiv om de börjar lägga veton. De program som vi får lägga ut på öppet arkiv måste vara sända. De måste alltså vara publicerade. De måste ha varit sänt i tv. Och då var en gräns för 2005. Det datumet är satt. Det blir ju lite tråkigt ju längre öppet arkiv finns. Det blir ett väldigt stort glapp där vi inte kan lägga ut det på öppet arkiv ju mer åren går. Men skälet till detta som jag har förstått är att man räknade med att efter 2005 så har vi också förvärvat rättigheter för alltså, utöver vanlig tv-sändning. Då var internet och annat lite mer känt 2005, så då borde vi ha förvärvat de rättigheterna. Och apropå avtalslicenser så är det lite roligt. Inom Norden är vi lite unika i den här konstruktionen och lite före vår tid skulle jag vilja säga. Danskarna var väl de första som gjorde öppet arkivlösning, men jag har förstått att inom EU så har man varit lite skeptisk till den här avtalslicenskonstruktionen och att det ska vara en organisation som fördela pengarna. De har tyckt att det har varit en liten kommunistisk påfund som vi har här uppe i Norden. Och har väl, jag vet inte om de har erfarenheten av sådana här organisationer, att det är de som lägger beslag på alla pengarna. Så är det ju inte i Copy Swede-fallet. De fördelar ju ut pengarna. Så att det har inte, nu tror jag kanske man börjar förstå vitsen med detta även i Europa. En annan restriktion, eller kan man säga, är att det är bara våra egna program, sådana som vi, alltså egenproducerade program, även det som vi kallar utläggningar som görs på produktionsbolag. Men utläggningar betyder att vi betalar hela kostnaden för produktionen. Vad som det inte ingår där är samproduktioner, där vi har produktionsbolag som har del i ägandet. De kan vi inte lägga ut. Då krävs det tillstånd från producentföreningen och de har inte gått med på detta. Det innebär då också att vi kan inte publicera program där det ingår klipp från, som ett produktionsbolag kan ha gjort. Eller för all del alltså inköpta långfilmer eller någonting sånt. Där de programmen, rena inköp, kan vi inte heller publicera. Men vi har ju väldigt mycket som egen produktion så att det är inte brist på program. Stora rättigheter har vi heller inte och det är då inom musikvärlden. Det som vi har ju en avtalslicens gentemot STIM så i våra program kan vi använda precis all musik. Alltså det är inga hinder, bara att vi rapporterar och betalar till STIM. Däremot stora rättigheter är ju, jag vet inte varför det heter så, men det är ju sådana verk där musiken har en avgörande betydelse för innehållet som operor eller ballett. Där kan man ju inte byta ut musiken till en opera. Utan där den bygger ju själva händelserna, själva historien bygger ju på musiken. Den typen av program kan vi inte lägga ut. Vi har inte de här stora rättigheterna. Tjänsten, öppet arkivtjänsten, är geoblockerad. Den alltså går bara att ses inom Sverige. Och sen som jag sa så fördelar Copy Swede rättigheterna och det ska man ju också veta. Har man en avtalslicens så är man ju, behöver man ju inte begära tillstånd för att publicera de här verken. Men det åligger den som publicerar en rapporteringsskyldighet, en rätt omfattande rapporteringsskyldighet
till den här paraplyorganisationen som är Copy Swede i vårt fall. Så de kräver ju en rapport av oss för varje program vi har lagt ut. När det har lagts ut, det ursprungliga sändningsdatumet, en förteckning på alla medverkanden. I den mån vi har det, som jag sa, det kan ibland hända att vi faktiskt inte har fullt. Alla är ju inte till exempel namngivna efter texterna och så. Men genom tiderna så har vi ett rätt väl dokumenterat programarkiv eller innehållsarkiv. Vi har ju varit rätt noggranna med det för att vi som sagt har nytta av det själva att kunna söka upp och återanvända på olika sätt. Men det ska man veta, det kräver ett omfattande rapporteringsinsatser för den som vill använda sig av en avtalslicens. Ja, här tänkte jag då försöka att man kanske tittar på själva sajten, annars så får vi gå på det här då. Ja. Ja, ni har ju varit inne här då. Nu ser man kanske inte hela, men oj då, ska vi scrolla ner här lite. Men det är en särskild sajt. Alltså, den hänger inte ihop med, alltså, nu kan man länka från svt.se och så, men det är en särskild sajt. Det var ett villkor, eller det måste det vara. Nu har vi fått en funktion i alla fall att på Play eller svt.se så kan man åtminstone i sökfältet där söka och så hamnar man in på öppet arkiv. Vi har olika kapitel här, så att säga, olika där det är rekommenderat. Och det ska man veta att det som snurrar här i den här övre, här uppe, och det som är rekommenderat eller nytt i arkivet, det är ju det som får flest besök. Den här två mitten, sport och deckare, de är utbytbara eller om innehållsområden, så de byts ut. Och sen nytt i arkivet. Det är också en sån där som söker sig till. Som tittarna söker sig till. Vi har olika kategorier. Som bygger egentligen på vår genreindelning. Den kan vara lite klumpig och det är inte så lätt kanske att man vet vad vi kallar en dokumentär eller vad som är underhållning. Så vi har försökt också här med en kategoriindelning där det är lättare. Vi har också en där man program från A till Ö. Och vi har också en blogg. Vi tänkte väl oss att det kan vara bra att beskriva varför man lägger ut ett program. Jag kan ta det på en gång kanske. Att kriterierna för, alltså urvalet för, det är en redaktionellt styrd sajt. Så vi bara öser ju inte bara ut vad som helst, så att säga. Det finns en tanke bakom det vi publicerar. Dels att det ska vara det ska vara som vårt public service-uppdrag. Det ska finnas alla typer av program. Ja, alla drama, nöje, underhållning, eller nöje, underhållning, samma sak, kultur, fritid och fakta, dokumentärer, minoritetsprogram, samhällsprogram, alltihopa. Sport nämnde jag nog kanske inte i här i min, får se om jag finns anledning att komma tillbaka här, men där. Ursäkta mig. Så. Urvalet, hela public service-uppdraget, alla genrer ska ingå. Sport nämnde jag inte där. Jag vet inte varför det kanske. Det är knepigt med sport. Inte för att vi inte vill ha sport med. Men de omfattas ju inte av de här Copy Swede-rättigheterna. Det är ju inga författare, alltså skådespelare på det sättet. Utan det är andra rättigheter. Det är de stora idrottsförbunden där som äger innehållet. Man kan säga att vi har själva materialet. Så vi kan lägga ut det. Däremot äger förbunden, idrottsförbunden och IOC och andra, de äger ju själva rättigheterna till det. Och det är en betydligt knepigare materia, måste jag säga. Men vi vill ha mycket sport, så att det är inte avsiktligt jag glömde det eller skrev upp det här. Utan det är för att det är så knepigt. Det är många, det är inte samma typer av rättigheter, helt enkelt. Sen försöker vi också knyta till de här parametrarna. Det ska spegla hela vårt public service-uppdrag. Det är också knutet till aktualiteter. Och vi också vill tillfredsställa de önskemål som vår publik har. Och när det gäller aktiviteter så försöker vi knyta till nu med Barbro Lindgrens här till exempel som fick Astrid Lindgren-priset. Då försöker vi liksom plocka upp vad vi har där.
Så vi försöker ju, och även det visste vi ju inte förstås att hon skulle få priset, men andra saker är ju förutsägbara, alltså årstider eller jubileer eller vad det kan vara för det. De försöker vi ju koppla så att det finns något skäl till varför man vill titta på Öppet arkiv och att det finns att koppla till aktuella händelser eller årstider eller högtider. Sen har vi en stor och varm publik som uppskattar oss, och det finns vissa där som är väldigt ambassadörer eller väldiga. De ringer nästan dagligen och frågar när nästa avsnitt ska läggas ut och så. Så att det finns ett gäng stora entusiaster där som vi försöker till mötesgå genom att lägga upp vad de önskar. Det här får jag nog rassla igenom lite grann. Alltså, men det är mer för att visa på hur vi jobbar. Vi gör en långsiktig publiceringsplan. Vi försöker få en balans i utbudet. En researchgrupp som vi har som ger förslag på vad man skulle kunna ha inom den här typen. Det kan vara ett ämne eller en händelse eller högtid. Så ger de ett förslag. Programmen går sig igenom. Alltså, vi måste ta en del etiska hänsyn. Det har ju funnits gamla program där det kunde funnits till exempel kriminella personer som har medverkat. Nu 20 år senare så lever de ett vanligt liv. De ska inte behöva få den uppmärksamheten i den rollen igen. Så vi gör en del sådana. Det är ganska viktigt faktiskt när man använder gamla program att man måste gå igenom dem. Det kan finnas språkbruk som inte man vill, som vi inte använder idag. I så fall, det var det jag skulle säga när jag pratade om den här bloggen. För ibland så, vi ska ju inte dölja, vi kan ju inte hemlighålla vad vi har gjort tidigare. Det var ju den tiden som man uttryckte sig på det sättet som man inte gör idag. Ni vet ju hela den här debatten. Men då måste man ju ha en text som förklarar varför vi väljer att publicera det här. En kontext, alltså i vilket sammanhang. Varför vill vi ändå visa varför vi publicerar det här programmet? Och det var den bloggen jag skulle visa er där tidigare. Den ligger ju helt separat, så att vi är inte helt nöjda med sajten, ärligt talat. Och det finns vissa sökfunktioner som inte riktigt funkar. Men det finns hinder där varför vi inte kan publicera vissa typer av program. För att de måste presentera i ett sammanhang. Vi textar rätt. Eller vi använder gamla texter. Digitalisering gör vi ju bara av undantagsfall. Det är ju våra filmer som kan behöva digitaliseras. De taggas. Då skulle jag vilja säga att vi har en väl dokumenterad katalog av vårt innehåll. Och i huvudsakligen så är det den texten som vi klipper och klistrar in i Öppet arkiv-sajten. Vissa namn, kända skådespelarnamn eller annat taggas upp så att de blir sök, så att man hittar relaterade, man hittar hela utbudet eller alla där den skådespelaren medverkar. Och att man vill till exempel säga gumman som blev liten som en tesked. Alltså den heter så, men jag tror inte ni skulle söka på det, utan ni skulle söka på teskedsgumman. Tror jag. Och då måste man lägga till den typen av information. Rapportering nämnde jag. Det är väldigt viktigt då att rapportering sker till CopySwede. Annars så blir vi av med den här avtalslicensen. SVT-anställda ska inte ha rätt till ersättning eftersom de omfattas ju av våra anställningsavtal. Så de måste plockas bort de här sammanställningarna som vi har i den katalogen information vi har. Här lite om vår publik. Vi har ett stort publik, cirka 150 000 unika besökare per vecka. 4,6 miljoner spelade timmar. Man tittar i snitt 60 minuter per vecka, vilket är väldigt mycket. Jag tänkte fråga er vad ni tror att den mest besökta programmet är. Det är inte så svårt, det står där. Men Rederiet, alla kategorier är det Rederiet. Vi har över 300 episoder på 45 minuter var, så att det genererar mycket tittartid. Men det är absolut det mest uppskattade programmet. Idag har vi publicerat 2500 timmar. Och 4000 videofiler ungefär. Vi har aktiva personer på Facebook som jag nämnde. Lite om framtiden som jag hinner klämma in här då. Vi fick ett engångsbelopp som jag sa från Kulturdepartementet. De pengarna börjar ta slut. Så att det är ju en fråga faktiskt hur den här tjänsten ska finansieras. Den måste ju tas av våra egna pengar då. Vad ska vi då prioritera bort? Vi kan ju kanske inte lägga ner rapport eller aktuellt. Men, eller? Vi håller på att fundera på det. Det är stora pengar som ska gå till CopySwede eller till upphovsmännen är det ju. Så att det är inte bara vår egen drift så att säga. Visionen var att vi skulle ha 10 000 timmar om 5 år då när vi öppnade tjänsten för ett år sedan. Det tror jag säkert.
vi kommer kunna ha. Det är inga problem. Ekonomin, som jag sa, det är den som vi funderar på nu. Öppet arkiv kommer finnas kvar. Det är mera i vilken takt vi kommer publicera nytt. Vi har också en film. Jag ska bara säga några ord då om filmen, som är ju det som inte är digitaliserat nu. Och vi kommer inte digitalisera hela vårt filmarkiv som består av 70 000 timmar. Dels att det är en orimlig kostnad. Dels så är det lite onödigt, kan man säga, för att allt det kommer inte användas. Däremot så håller vi på med en väldigt intressant prov just nu, en pilot, där vi testar en teknik som man har uppfunnit på och använder sig av på Danmarks Radio. Och det är att man gör en browse, man snabbspolar igenom filmen genom ett vanligt klippbord med en kamera som fångar upp hela innehållet. Man kan snabbspola, tror jag, upp till 3-4 gånger den verkliga hastigheten, realtiden, och så blir det en browse som vi då kan koppla ihop med vår kataloguppgifter och lägga i det här systemet där vi har allting annat digitalt, vilket då kommer göra det tillgängligt för alla våra medarbetare. Det kommer säkert öka också användningen av film då, när man vet, alla vet vad vi har, så att säga. Nu får man gå ner i arkivet och hämta upp en filmrulle och köra den i ett klippbord, eller att vi har vissa saker på VHS, men det känns ju inte som en jättemodern teknik. Så att vi hoppas på det här, för då skulle den också bli tillgänglig för alla medarbetare och då kunna användas i en högre grad. Så vi hoppas väldigt mycket på denna pilot. Och sen så håller vi på med en filmutredning då, så hur ska vi tänka kring den här frågan när det gäller både lämpliga lokaler, ändamålsenliga lokaler, kompetens hos människor och teknik som det krävs. Men så att vi kommer ha en strategi för detta inom kort. Huvudsaken är att den blir tillgänglig, tycker vi, och för så fort den är tillgänglig för andra, då kan vi, det gör vi fortfarande, digitaliserar alltså enstaka när det är på förfrågan, så att säga, när vi ska använda reprisutbudet eller för öppet arkiv, så digitaliserar vi enstaka, eller det är rätt många filmer, men det är ju en och en, så att säga, det är ingen massdigitalisering.